Men hej och välkomna till Saigon och Saigons tågstation som ni kanske har listat ut. Och i denna videon så ska vi ta oss till något som heter Monet. Och vi ska åka tåg ungefär 4 timmar. Sen vet jag inte riktigt hur jag ska ta mig till själva byn Monet som är. Det ska vara en liten, vet inte vad det finns mycket sanddyner. Så kitesurfing är väldigt stort. Och, men den här videon kommer att handla om mycket tåg tror jag. Det är första tågresan i Vietnam. Så vi ska känna på pulsen att resa i Vietnam med tåg. Vi har ju inte rest så mycket i Vietnam. Vi har kört lite på kanalen. Jag har ju rest i det dolda om man säger så. Då har vi rest med flyg och båt och buss. Men nu ska vi åka tåg. Och här har vi tågstationen. Så häng med på en resa till Monet i Vietnam från Saigon City. Number one, okay. Thank you. Det var inga krångligheter att hitta plattform 1 har vi här. Så nu är det dags att gå på tåget redan. Halvtimme kvar till avgång. Nu ska vi se vart jag ska sitta då. Vilken coach. Coach 1 tror jag. Och plats 55. Ska vi se här. Nu är vi på 11. Vi ska ta oss alla längst bort i på tåget ser det ut som. Attention please. For passengers with SE22 tickets are asked to come to track 1 to board the train. Train SE22 is at track 1. Passengers on the platform are asked to stand here on the edge of the platform and my children welcome to run forward on the platform. Yes, this one. Yeah. How much? 30. Thank you. Yeah. Så vi köpte oss lite lunch måste man ha på en 4 timmars tågresa. Jag köpte vatten också. Det blir en härlig tågresa, men här har vi sovplatser för det här tåget går nog väldigt långt bra. Väldigt många timmar. Jag pratade med någon som skulle sitta på tåget i 19 timmar. Men det ska inte jag göra som tur är. Inte den här gången. Det blir nog kanske några mer tågresor i Vietnam. Men inte den här gången som sagt, som tur är. Så häng med till min sittplats. Som är 55 tror jag hade. Ja. 55. Okej, ja. Go to Vietnam station. Yeah. Okay. Number 40, fine. 55. Yeah, thank you. Alright.
Tada! Då har jag kommit till min plats som jag ska spendera mina fyra timmar, närmaste fyra timmarna på. Ja, det är aircon. Och det här blir min sittplats, så jag får sitta mig igång. Sen får vi gå lite husesyn om vi hittar en toalett. Men annars är det det här vi ska göra. Sitta ner och avnjuta Vietnam. Như sau: trưởng tàu khách Lộng Nguyện Thành Công, phó tàu khách Lộng Nguyện Trung Kiên, phó tàu Phương Toàn Lộng Mai Xuân Vĩnh, Vũng Phan Văn Đồng, bảo vệ theo tàu Lộng Nguyện Ngọc Thành. Phụ nữ các cục toa xe số 1 là tiếp viên Lê Ngọc Nam, toa xe số 2 là tiếp viên Ngô Văn Đạt, toa xe số 4 là tiếp viên Lê Quang Hưng. Framme på den här, ja, den här stället, alltså, nu kommer jag ihåg vad det heter här nu, men vi får kolla på skylten här framme vad det heter. Bintang eller något, tror jag. Eller något sånt. Var är den tågresan? Nu ska vi, tror jag, försöka ta en som blir kanske en motorbike eller en buss. Men kanske käka lunch först kanske vi ska göra. Klockan är ju ändå 3, slaget 3. Men mot tågstationen, den riktiga tågstationen. Đoàn tàu SK22 đang được lệnh chuyển bánh. Nhà ga nhắc quý khách trên sân ga muốn khách sạn đoàn tàu chuyển bánh. Jag vet inte om du uttalar så, men Bintao. Men nu ska vi ta oss vidare. Ja, vi får köra lite lunch. Det här blir, det blir nog motorbike. Men, hello. Hur mår ni? Motorbike? Ja, no, tack. Maybe later. No, thank you. Jag kommer att köra en grab. Så har man koll på grejen.
Yeah, okay. Thank you. À, trả khách em ơi. 12748. 382. 24. Ja, som ni kanske märker så åker jag ju taxi. De har den här up and grab här, men den funkar inte på den här tågstationen. Så jag fick pruta och till slut så fick jag en taxi för typ 10, vad säger jag, för 100 kronor. Typ 110 kronor för en 40 minuters taxiresa. Men nu så ska vi till hotellet, hoppas jag. Eller vandrarhemmet. Så häng med till vandrarhemmet. Sen så är det kanske avslut på videon. Eller dagen. Hej då. Hej Matt. Hej. Sen Tonto, kom igen. I used to ride. Wait a minute. Cheap ride for you. Yeah, maybe later. Yeah, I will come. 120 for one. Yeah, framme och checkat in på vandrarhemmet. Som ni såg så är det väldigt enkelt. En liten säng. Och vi är i Monet. Och det är sanddynerna som jag är ute efter. Och i nästa video så blir det sanddyner. Mina beslut nu, de är tunga. Det är om jag ska göra en morgon, se sunrise, eller om jag ska göra en eftermiddag och se sunset. Det beror lite på hur morgontrött man är. Jag tror jag ska börja, de var ganska billiga, så jag ska börja med en sunset imorgon, tänker jag. I nästa video blir sunset. Och det här kostar 180. Och det är ungefär 100 spänn tror jag. Men sen så tillkommer lite kostnader utöver det, antar jag. Men det är det vi ska göra i nästa video. Och och denna videon, det blir ju en tågresa som sagt. Och en liten taxiresa. Men det är så här det såg ut när att resa i Vietnam, kan man säga. Så det är bara början på mitt resande i Vietnam. Jag har väl typ 35-37 dagar kvar på mitt resande i Vietnam. Så det var väl lite hektiskt att få tag i transport hit, skulle jag säga. Men annars gick det väldigt smidigt. Så vad ska jag säga? Vi ses i nästa video. Och då blir det ju sanddyner. Det är en sak som är klart. Att det blir sanddyner. Men nu är det mat. Och mina beslut som sagt som ska jag göra. Men vi ses i nästa video. Ha det bra till dess. Ciao!